Behållaren för stickande och skärande avfall är en god försäkring mot stick och skärskador från vast avfall. Fäst behållaren så att den står stadigt, exempelvis på stickvagnen. Då minskar risken för att den välter, faller ner på golvet eller vippar till när du ska lägga ner vast avfall i den. Försök aldrig fånga en vältande behållare. Risken är stor att man av misstag stoppar in fingrarna när man försöker få grepp om behållaren eller att locket åker av och avfallet sprids ut.